Och segern gick till Tilde Johansson Falkenberg, 4:32. Hon var 7 år när hon tog sina första hopp här. Små steg, stora drömmar. Falkenbergs IP blev platsen där en barndomsdröm tog fart. Och med åren kom SM-guld, internationella medaljer och 2019 ett ögonblick som fick tjejen från Falkenberg att bli ett av Sveriges största friidrottslöften. Falkenbergs talangen för 5:e gången ikväll. Kom igen. Det är lite fram och det är långt. Det är den. 1,3 meter i sekund. Det är godkänt. Det är ett nytt svensk juniorrekord. 6:73. Ja, ett världsresultat av Tilde Johansson. Och här har vi en ny svensk supertalang i friidrott. Efter 27 år blir Erika Johanssons juniorrekord besegrat med 1 centimeter. Ett hopp som mäter hela 6 meter och 73 centimeter. Samma år blir även Tilde uttagen till sitt första senior-VM i Doha, Qatar. Men efter 2019 stora succé så vänder vinden. Året efter sveper en pandemi in över världen och friidrotten sattes på paus. Efter coronan så under sommaren så fick hon sig en törn på knät i samband med att hon gjorde någonting hemma. Jag kommer inte ihåg om hon skulle plocka upp något från golvet eller om det var pooldammsugaren eller någonting där hon kände att det högg till i knät. Menisken hade tagit så pass mycket stryk så man var tvungen att plocka bort den här menisken. Vilket är en klart mer omfattande operation än om vi hade kunnat sy ihop den. Och sen kom 2023 och då fick Tilde tyvärr göra ett till ingrepp på grund av ytterligare skada på menisken. Nu har jag säkert inte sett henne på, säg 1 år, vilket är en bra sak. Då betyder det att träningen fungerar väldigt bra för henne. Om hon och hennes coach Jenny kan fortsätta göra så pass bra ifrån sig och låta träningen rulla på över tid så är kontinuitet en av de bästa och viktigaste faktorerna som kan förutspå att man lyckas. Så att jag kan inte tolka det på den sättet att vi borde förvänta oss långa längdhopp. Gärna redan 2025. Mitt varför är väl att jag sätter upp väldigt tydliga mål för mig själv. Jag vill försöka se hur bra jag kan bli. Verkligen försöka komma till så många mästerskap som möjligt. För första gången på flera år har hon nu äntligen en hel försäsong bakom sig. Och det är nu som vi får följa med från insidan. För i det här avsnittet möter jag framtidshoppet Tilde Johansson. Det är kul att vi kör allihopa. Ja, det är faktiskt alla. Ja, men exakt. And we do one leg jumping with the heel behind you, like this. 5 meters plus 5 meters. Jag är jättetaggad på försäsongen. Det är nu man bygger grunden inför nästa säsong. Och jag har ju haft några höstar där jag inte kan köra det jag vill. Och inte följa Janniks program på grund av framförallt lite skador. Så jag är jättetaggad nu på att vara hel och bara följa programmet 100%. Så när man väl står där på tävlingsbanan att man känner att man har gjort jobbet och man är nöjd med det man har gjort. Liksom. Bra till det. Ja. Du är jättebra snabb med pendeln. Gött. Ska du byta ben? Ja, nu andra benet. Nu kör andra benet nu ändå. Var lite mer bestämd. Alltså när jag började träna till det så var det väldigt kul och spännande. Liksom. Hon var ju en liten barnstjärna, vad man ska säga. Varit väldigt duktig som ung. Och tagit medaljer på junior-EM i både på häck och längd. Och jag började faktiskt hjälpa henne med häck. Men ganska så snabbt så kom vi väl ändå in på att det var längdhopp som vi ville fokusera på. Var rak i kroppen. Jump far
and fast. Far and fast. Far and fast. Far and fast. Run, run, run. Get speed on the swing leg. Upp med knät, upp med knät. Upp med knät. Bra till det, upp med knät. Bappa, bappa, bappa. Relaxed and fast movements. 2019, det var min absolut bästa säsong hittills. Och du vet, när det går bra och allt bara rullar på, så var bara man tänker, varför gör jag inte så här hela tiden? Eller vad har jag gjort innan? Liksom, allt känns så naturligt och det är bara så här det ska vara. Men Tilde har haft en fantastisk juniorkarriär med det svenska rekordet 6,73. Och sen så har ju hon fått en del skadeproblem. Framförallt är det hennes upphoppsknä som hon haft en meniskskada som hon har fått operera. Och där vi då har fått börja om lite. Ja, men den där skadan som Tilde drabbades av, den tog säkert hårt. Det är alltid svårt det där med att vara idrottare för att man kanske inte pratar om allting. Och ofta kanske det är lite tyngre än vad man alltid säger och så. Det är bara att följa Janniks program och verkligen lita på processen. Hejdå! Hejdå! Ja, nu är vi på väg till Arena Västhavet. Vår inomhushall här i Falkenberg. Ja, riktigt fin ändå. Där vi har kört många pass när vi var yngre. Hur känns det att ha vunnit så många priser? Bra, roligt. Ska det bli flera då? Ja, jag är alldeles nöjd. Det är bra. Vad vill du bli bäst på? Friidrott. Alltså, de har ju alltid tävlat mot varandra, Tilde och Molly. Alltid, i var som helst. Och Molly har ju inte velat förlora mot Tilde. Och så Tilde vill inte få stryk av sin lilla syster. Men de har samtidigt stöttat varandra. Och jag tror det är bra att de håller på med 2 olika idrotter. Jättebra. Fan, ja. Jag vet inte, vi får kolla. Det var jättebra sprunget. Tack. Jag ska hjälpa till dig. Hur skulle du beskriva er relation? Jättefin. Hon är min syster med även bästa vän, skulle jag säga. Kan alltid ringa henne nu när vi inte bor tillsammans och i samma stad. Så kan vi alltid prata om allt. Det är jag jättetacksam för. Hela familjen är samlad nu i Falkenberg. Är det lite som förr i tiden? Ja, det tycker jag. Nu har vi första helgen samlade på ett tag. Alltså det är nästan förra julen var tillsammans sist. Ja, i alla fall hemma. Det känns alltid som liksom, man kommer hem hit. Falkenberg är ändå alltid hemma. Ja. Vi har blivit riktigt så här internationell grupp nu. Internationell. Så det blir alltid engelska. Nej, isländskor. Nej, vadå internationell? Det är bara isländska, eller? Ja, men då blir det att sen har vi Morgan Lake har ju börjat nu. Har hon kommit? Ja, vi har kört hela veckan. Let's go. Vi tar 6 veckor, va? Ja, det är lagom. Är det ofta du till det som håller i passen när systrarna kör? Alltså, ja, lite. Det här är ju min hemmaplan nu ju. Så nu blir det ändå att jag... Ett proffs, en amatör. Bestämmer. Men jag tycker det är kul, för sån här träning behöver vi ändå. Men jag och Molly har alltid tränat tillsammans. Och det är först nu liksom, när hon har valt fotbollen och jag har friidrotten som vi inte syns på träningarna längre. Så det är ju bara de senaste åren vi inte kör tillsammans. Snyggt. Ska vi köra den här då med... Det här kan jag då. Med raka ben. Det märker man ju med om vi som föräldrar inte har något tillfälle. Men de kan ringa varandra och prata om andra saker då. Så de har ju en dimension till i det. Att veta hur det är att vara det här. Mm. Det hör man ju då om man ringer till dem att det är upptaget. Då förstår man ju att de har det här snacket tillsammans. Sen har de varit jättebra när de flyttar upp till Göteborg. Bägge två bodde ihop. Det tror jag har svetsat dem ännu mer.
Tänk. Det blev ganska bra övergång. Du fick välja där när du hade landskamper, fotboll och friidrott. Då valde du friidrott. Det är lite där när man är 15 års ålder typ. Och sen vart det en jättestor friidrottstävling samtidigt. Världsjuniorspelen. Just det. Det finns en stor tävling i Göteborg som heter Världsjuniorspelen. På fredagen så hoppar hon då 6,50. Hon krossade kvalgränsen till junior-VM som är då för de som är 19 då, va? 18. Vilket drog igång en cirkusutställning, Guds like. Ja. Sen vinner hon ju allting annat den helgen som var enorma prestationer, men allting blev ju längdhoppet. Det står här, till 15 krossade kvalgränsen för ung för junior-VM. Ja, den 21 upplagan av världsungdomsspelen på Ullevi i Göteborg fick en bra start. Under tävlingens första dag gjorde Tilde, förutom det där hoppet, ett mästerskapsrekord på 300 meter häck. Jag blev väldigt förvånad. Jag har ändå känt att jag har haft långa längder i mig, men inte så långt riktigt. Men ja, jag blev väldigt förvånad. Det här var ju lika långt som Erika Johansson hoppade när hon var i din ålder. Så vad tänker du om det, att du ligger på den nivån nu? Väldigt kul. Jag blev väldigt taggad av det, så jag vill hoppa längre senare. Så. Ja, det var ju fantastiskt roligt allting, men det blev också en liten börda ibland. Ja. Hon kom till SM. Mm. Alla flyttade sig. De ville se till en hoppare som hade hoppat 6,50. Och så skulle de vara med i SM. Och det var helt tyst. Jag tyckte det var hemskt. Hon var helt tyst när hon skulle hoppa. Men hon vann till sist i alla fall. Ja, sist vann. Hon vann, men hon hoppade inte så långt. Alltså det var faktiskt hemskt. Alltså hon hade hoppat, det var fan vad hemskt. Jag mådde så dåligt. Hon hade hoppat så långt och så kom publiken. Alltså alla stod och tittade på längdhopp. Du vet själv. En 15-åring som hoppat som en 19-åring. Och alla bara tog för givet att hon skulle vinna. Jäklar, men hon vann ju faktiskt. Men det sista hoppet. Nej, det var för jobbigt. Vad säger du om inomhus-SM? Vad betyder det för er att vara med? Ja, men alltså SM är det... Alltså de internationella mästerskapen är ju alltid lite ett steg upp. Men det är ju, SM är ju det stora målet för säsongen för de allra flesta. Och nu i år är det ju det för Tilde. Alltså, så det är ju nu man ska vara som bäst. Det har gått lite upp och ner för mig, men det här att man bara, nu ska jag ändå ge 100%, även om kroppen kanske inte är med 100%, att man tar tävling för tävling och liksom bara gör det bästa av dagen. Sen vet man att man har de där dagarna emellanåt där det känns skitbra liksom. Det är de man försöker sträva efter att nå liksom. Men det är ju, även om du kommer lite bakom så är det så viktigt att du jobbar på det. Så att du verkligen kommer den där pampan den vägen. Om du hinner så tycker jag du kör en till. Vad är du i hoppordningen? Har du sett det? Jag kan kolla här. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Men kör en till. Ibland kan det vara att hon kanske springer lite för fort i början på ansatsen. Eller att hon... och då springer man för fort i början så är det svårt att få ett driv och en acceleration på slutet. Ja, då till det! Det blev bra. Det var lite, som vi sa, uppvärmningspasset idag. Gick ju bra. Ni är vidare till final. Hur summerar du dagen? Jag ville att Tilde skulle ändå ta kvalet lite allvarligt och vara lite taggad och liksom vara på G och ändå hoppa ganska långt. Ha det ändå i sinnet liksom. Och alltså nu blir det 6.08. Jag ville gärna ha lite längre. Men det är alltså så här, hon får ju inte ens hoppa vidare efter när man har klarat kvalgränsen. Jag ska inte vara noj eller liksom bara gå ut och ställa ut skorna liksom, utan jag måste ju ändå ladda på. Men det blir bara att försöka få en god känsla inför finaldagen. Och vad har du satt för målsättningar inför den här tävlingen? Nej men medalj ska jag ta. Sen siktar jag alltid på guld liksom. Jag tror vi känner båda två att vi får skärpa oss imorgon. Och det blir tufft imorgon.
Hej tjejer! Hej! Åh, vad gott! Åh, Är ni hungriga? Ja, hej! hej! Vi är vrålhungriga. Gick det bra att köra? Till att köra. Yes. Börjar du? Ja, annars? Vad har veckan varit? Tille? Jo, bra. Bra, varit bra träningsveckan? Mycket. Ja, mycket träning. Molly då? Sista veckan. Är ledig? Ingen träning? Nej, det var gött. Jag tänkte vila typ 10 dagar nu. 3 dagar. 10. 10 dagar? Jag vet Så inte. länge? Jag vet inte. Alltså, säsongen har ändå varit lång. Men hallå, ni har ju lurat oss. Vadå? Simborgarmärket. Att man var tvungen att simma 1000 meter. Nej. För det. Nej. Har vi aldrig sagt. Nej. Jo, det har ni sagt. Nu överdriver du. Nej. Vad var det för märke man måste simma 1000 meter då? Det finns ju ingen märke man simmar 1000 meter. Det är 200 meter. Nej, det kan jag... 50 på rygg. Vad vi simmar i 1000 Vi fick ju det varje år. Ja, men nej. Och så ska vi simma 1000. Ja, men det är bra att kunna simma långt. Jag tyckte det var viktigt. Ja, men... Du får inte lura oss. Du visste inte det, du visste det var slut. För vi snackade med mina kompisar. Jag sa så här. Alltså jag fattar inte hur många barn kan klara det. Är 1000 meter ganska långt. De bara, nej det är 200 meter. Jag bara, nej. Nej men hallå, jag lurar inte att ni skulle simma 1000 meter. Det var bara för att det var bra att kunna simma. Det var ju träning också. Jag vill ju också träna. Ja, men vi fick ju bara märke varje år. Men det är så skönt när du ringer och kommer ut från träningen. Ja. Så börjar jag och mamma där, hörs direkt. Hej, hur är med er? Det är liksom inte, Ja, om det inte har gått bra eller dåligt. Ja, mest inte svår att tyda. Men det är ändå gött. Alltså du har aldrig fått en hel försäsong. Okej, nu är det halv liksom. Men ibland har jag ändå kunnat köra på. Men det har varit 2 höstar. Det har haft chansen att kunna följa schemat. Och försöka göra det bra liksom. Och sen får man ju se hur det går. Men i alla fall... Det var en ärlig chans liksom. Ärlig chans, ja. Exakt. Vad blir det? 30. Halv, ja. 17 minuter kvar. Yes. Driva det och gå på ändå liksom, verkligen pa. Så att du inte hamnar in där bakom liksom. Bara förbi plankan. Jag ska nog bara tänka men att jag fortsätter löpningen hela vägen in. Exakt, precis. Är det? Vill du säga något mer? Nej, tycker det känns bra. Ja. Känns okej? Ja. Välkomna till den 3:e i SM-dagen här i Telekonsult Arena i Växjö. Den innehåller bland mycket annat den kvinnliga längdfinalen. Alltså det är lite nervöst ändå. Man kan inte påverka något. Och som när jag är på plan, då påverkar jag resultatet. Här kan jag inte göra ett skit. Så liksom, det är det som är mest nervöst. Och nu kommer de. Tilde Johansson tog brons i fjol på 6.48 och har hoppat så långt som 6.63 inomhus. Definitivt en av dem som ska kunna blanda sig i kampen om medaljerna. När det är min tur att ställa mig på ansvarsbanan tänker jag bara mest på det tekniska. Och inte så mycket runt om liksom. För ibland kan det ju vara mycket intryck. Så man försöker ändå trycka bort. Det är faktiskt långt. Nu är hon nästa till löpa, eller? Utmärkt plankträff. Men verkar inte helt nöjd. Sjunker igenom hoppet här, kan man tolka det i kroppsspråket som. Exakt. Precis som jag bara gör så här. Ja, men precis.
Så det är just bara de sista stegen, att vara bestämd i dem och få i det under dig. Så jag tror inte du la det lite bakåt, så var det ju verkligen precis på plankan. Nu ligger kvar samma. Hon är inte nöjd. Mycket bättre energi, mycket bättre. Sen är det fort. Ja, men ta 10 bak. 6,17 en ökning. Hon avancerar till andra plats bakom Maja Oskags ledarresultat 6,47. Försök att slappna av lite, andas lite på det. På rytmen i löpningen. 6,17 möter Tilde Johanssons fjärde hopp, ligger kvar på fjärde platsen. Du vänder detta nu. Kom igen Tilde! Kom igen. Kom igen! Nu är det allt eller inget. Kom igen. Kör vi. Nej, men friidrott är väldigt svart på vitt. Alltså man ser om man presterar bra, man ser om man presterar dåligt. Man ser det liksom på en resultattavla. Så såklart det mentala där, att hantera vad det nu än står på resultattavlan, är ändå väldigt viktig. Kör vi! Ja, Tilde! Ja då! Och så Tilde Johanssons sista. Tilde ligger 4, behöver öka. Ja då! behövs för att komma upp på prispallen. Kom igen då. Nej. Bra till det. 6,28. Hon ökar men når inte upp till tredjeplatsen. Snyggt av det ändå. Fan också. Men starkt. Starkt att kriga ut det där. Ja, det var... Nej, såklart jag är besviken. Och jag kom in lite, inte fel i tävlingen, men jag fick verkligen kriga mig in i det. Jag hade ingen riktigt god känsla. Så jag verkligen sa att jag försökte hitta den och verkligen försökte hålla huvudet högt och liksom försökte så. Så det var kul att jag kunde öka i slutet, men det räckte inte så. Alltså jag vill bara att hon ska hitta tillbaka till glädjen och bara, du vet, få det här flytet hela tiden. Du vet, bara känna att när det kommer liksom bra tävlingar på bra tävlingar så tänker man inte. När det är dåligt så tänker man ju. Hon hade ju en otrolig juniorkarriär och sen har hon haft några lite tuffare år, men liksom hon är otroligt tuff i huvudet och liksom släpper aldrig liksom fokus. Och jag är helt övertygad om att hon kommer liksom, det kommer lossna för henne liksom nu när som helst. Liksom. Hon kommer också upp på de längderna som hon var för ett par år sedan. Det känns som att det ligger så nära nu. Vi har hållit på att pussla här. Och vi har ju pusselbitarna, tycker jag, framför oss. Det gäller att lägga dem rätt. Och det är ett jobb som jag och Tilde måste göra tillsammans. Vi lever ju för vår idrott. I fotbollen, jag friidrotten, då blir det verkligen så att om man har en dålig dag, det kan ju sätta sig på måendet också. Att man kanske blir lite deppigare och då kan man alltid ringa varandra, bolla saker och förstå varandra, tycker jag. Jag är ändå så glad för det är ingen som förstår mig så bra som du. Alltså det var nästan varit att vi var tvillingar, har det känts som ibland. Alltså lite så. Så det är skönt att bara kunna ta upp telefonen nu när vi inte bor nära. Speciellt nu, alltså när du har haft lite skador och sånt. Egentligen är det då i de situationer man är glad att ha varandra. Det är då man behöver varandra som mest egentligen. När det går bra och det flyter på. Då är egentligen, alltså då tänker man inte. Då tänker man inte så mycket. Då är det bara, är man i nuet. Men om man har en liten dipp, det är då man egentligen behöver varandra som mest, tycker jag.
Jag tycker ändå vi har varit duktiga att så här. Pusha varandra. Ja. Ibland får man bara höra att man är lite peppad nog. Ja. Att man tror på att jag tror på dig. Ja. Du tror på mig. Ja. Kan du hjälpa mig? Oj. I en värld som mäter resultat i centimeter och sekunder är det lätt att glömma vad som faktiskt betyder något. Storhet handlar inte bara om att vinna. Det handlar om att resa sig, att fortsätta när vägen inte längre är spikrak. Med en hel kropp hålls drömmen vid liv. Med kraften från sin syster och staden som alltid har trott på henne. Det här är mer än bara en återkomst. Det här är början på någonting ännu större.